Hej allihop, Elinor här. Vilken fantastisk vinterdag vi har idag. I alla fall här i Dalarna. Ja, riktigt friskt och härligt är det. Ja, välkomna tillbaka i alla fall. Idag så tänkte jag att det skulle handla om att ta tillbaka sin kraft. Det är så många gånger i vårt samhälle som vi tappar vår egen kraft, vår inre kraft och vårt inre driv till att följa våra drömmar. På grund av samhällets regler, normer, etik, moral och så vidare. Så idag så har jag gjort en video just kring att ta tillbaka sin egen kraft igen. Så jag hoppas ni ska gilla den. Varsågoda. När jag följer mitt hjärta ger det mig glädje, lycka, inspiration och en känsla av sinnesro. Det i sin tur fyller min kropp med bra och hälsosam energi som genererar i positiva och upplyftande tankar, vilket ger mig kraften att skapa från mitt högre potential. I denna process fullkomligt strålar jag ut denna positiva energi. Resultatet blir då en frisk kropp, ett friskt sinne, friska relationer och en tillfredsställd och lycklig själ. Det här är en enkel ekvation när jag ser logiskt på det, men utifrån min mänskliga upplevelse så kan det kännas så mycket mer komplicerat än så. Jag tror att det beror på att någonstans på vägen så har jag glömt bort det naturliga vägledningssystemet som finns inom oss alla. Det har många namn, såsom själ, hjärtats röst, magkänsla, intuition, högre jag eller vad jag nu väljer att kalla det. Det beror ju helt enkelt på vad som resonerar bäst med mig så att jag kan förstå det. Det beskriver i alla fall den djupare nivån av medvetenhet inom mig som vet vad som är sant eller falskt för just mig. När jag inte lyssnar till mitt vägledningssystem eller väljer att inte tro på det så börjar jag ignorera mitt sanna jag. Det ger mig då en känsla av separation, vilket inte är någon trevlig känsla. Det gör i sin tur att jag försöker hitta en väg bort från känslan av separation genom att fly från mig själv in i den externa världen som befinner sig utanför mig själv. Jag börjar då leva som om jag inte vore bra nog. Och vad alla andra tycker om mig blir då viktigare än vad jag tycker om mig. Och börjar således anpassa mig för att passa in, även om det går emot min egen sanning. Men det som händer då är att min känsla av ensamhet börjar eskalera och jag börjar leva i rädslor istället. Detta blir till mitt ego som håller mig gisslan i sin egen rädsla för sanningen. Att bli medveten är alltid det första steget i processen till förändring. Utan medvetenheten är jag förlorad i vilsenheten. Medvetenheten är helt enkelt att se sanningen som den är och att acceptera den. Först då är jag redo att göra en förändring. Och det är här som the going gets tough and the tough gets going. Jag börjar lära känna mig själv genom att se och uppleva vem jag inte är. Detta är självkännedom. När jag nu börjar veta mer och mer om vem jag är så kan jag börja skapa det liv som passar just mig och mina behov. Jag kan skapa det liv jag vill ha, det liv som jag älskar, och genom att göra det så ger jag även mina barn och mina medmänniskor en chans att göra detsamma. För det är ju faktiskt så att barn gör inte som vi säger, de gör som vi gör. Så gör dig själv och andra en stor tjänst.
ta tillbaka din kraft och skin som den sol du faktiskt är. För det är endast ljuset som kan skingra mörkret. Här kommer ytterligare en dikt som jag har skrivit. Det finaste jag vet är ingen hemlighet. Det finns inom oss alla. Jag känner hur hon kalla. Det är min egen sanning, en tillitens omfamning. Ty det är genom ärlighetens ljus som jag känner ödmjukhetens rus. Jag befinner mig nu i insikten och medvetenhetens hus. Ha en underbar dag. Vi ses snart igen. Hej då! You've been hiding in the shadows way too long. You always thought that you were weak, but babe, you're wrong. Yeah, you better step into the light, just give it a try. Think that it's time you let that spark out. You've been hiding in the shadows way too long. And who cares if you might mess it up? You're stronger than the others think. And who cares if you might mess it up? Go ahead and shine, darling. Go ahead and shine, my dear. 'Cause who cares if you might mess it up? Just shine. You shouldn't doubt yourself, 'cause you're a work of art. You should know that you are perfect with those flaws. Yeah, you better step into the light, just give it a try. Know that it's time you let that spark out. You've been hiding in the shadows way too long. And who cares if you might mess it up? You're stronger than the others think. And who cares if you might mess it up? Go ahead and shine, darling. Go ahead and shine, my dear. 'Cause who cares if you might mess it up? Just shine, shine, darling. Go ahead and shine, my dear. 'Cause who cares if you might mess it up? Just shine. Shine, darling. Shine. And who cares if you might mess it up? You're stronger than the others think. And who cares if you might mess it up? Shine. Go ahead and shine, darling. Go ahead and shine, my dear. 'Cause who cares if you might mess it up? Just shine, shine, darling. Go ahead and shine, my dear. 'Cause who cares if you might mess it up? Just shine. Sådär! Jag hoppas ni har fått med er någonting på vägen ifrån den här videon. Och som sagt var, glöm inte, ta tillbaka din kraft. Du är värd det. Det är vi alla. Ha en fin och fantastisk dag. Så ses vi snart igen. Hej då!